Ja, det är onsdag kväll, ungefär 9:45 så blir vi kallade till Järnvägsgatan i Landskrona. Och det är då ett mordförsök. Precis hur vi blir kallade dit, det kan jag inte säga, men det är förmodligen ett bråk. För att vi får reda på sen att de här som besöker den här så kallade svartklubben, de har kommit i ett bråk. Ett ganska stort och omfattande bråk där minst tre personer har blivit påslagna, påpucklade och även knivhuggna. Och ett antal gärningsmän har gjort det. Det är minst två gärningsmän som har varit inblandade. Men vi har väl inte riktigt klart för oss precis hur allting har gått till. Tre personer är förda till sjukhus, två är allvarligt skadade och en är lindrigare skadad. Ja, det är väl lite av det som jag kan säga. Jag förstår det har framgått nu här att ni söker två män 40 och 42 år gamla. Hur är det av vittnesuppgifter och liknande som ni har fått kom på dessa två? Ja, alltså det finns ju, har ju funnits, alltså vi har ju i begränsad omfattning kunnat prata med offren och sen finns det ju på plats har det varit fler personer ju, så att vi har uppgifter precis detaljerna kan jag inte säga, men att vi söker minst två gärningsmän för det här brottet, det är riktigt. Vi får ju lägga pusslet en bit efter den andra. Men ännu har ni inte gripit någon? Ja, inte vad jag känner till i nuläget.